Hej på dig. Ja okej, okay, Lisa, jag tänkte vi ska prata om media hype. Prata om popcorn här. Ja precis, vi ska lämna metalvärlden och prata om media hype. Vi skapar en liten popbubbla. Alltså jag har läst om dig på aftonbladet.se. Ja, och jag har fått kommentarer att jag är söt. Ja, det är bra. Har du läst det? Det har jag inte läst. Det är skitsamt. Hon är ju riktigt satt. Vad är liksom, hur har det här gått till? Finns någon... Det är ju Bon Jovi där också. Det är Bon Jovi som ligger bakom allt. Vi har ju så att jag och Bokan Pulsen drack öl och lyssnade på Bon Jovi ihop. Och sen fick jag helt enkelt ett mejl där det stod Lisa, vill du spela Pulsen? Ja, det är bra. Så att, tack, ja, John. Tack, John. Tänk den dagen när vi kommer spela John. Ihop, inte förband, ihop med Bon Jovi. Min stora dröm här i livet är att göra en duett med dem. Är det en låt du tänker på? Är det Bed of Roses? Nej, alltså jag vill ju göra en helt ny låt. Ja, en ny låt. Alltså jag tänker att jag ska hypa upp. Till din nästa skiva. Ja, precis. Har jag... Alltså, jag kan, det här är en helt total parentes, men det fanns ett svenskt band som hette Dalton som hade en låt på sin första skiva som var skriven av Richard Sambora och John Mojoy. Svenskt band, bara utgivet i Sverige. Tror jag det här är möjligt för dig? Ja, fan, jag tror det. Jag måste odla min huden bara, men jag har det lite. Du, ni kan se det samtidigt. Mm. Jo, jag tycker du har det i dig. Du har inte John i dig. Ja, precis, exakt. Nå, tillbaka till media-hypen. Svensktoppen nästa. Svensktoppen, ja. Det känns ju helt rätt att bara Svensktoppen är på Sweden Rock. Jag känner också att Svensktoppen är helt rätt forum. Jag vet inte, men vilken målgrupp riktar sig Svensktoppen till nu för tiden? Men jag tror att det har blivit lite hett. Det har blivit en revival. En gång i tiden, när jag var ung, trodde det dig, så var det här faktiskt ganska... Då var det liksom hippa låtar som var på Svensktoppen. Det kan man ju inte tro idag. Men ja, men det är ändå fått någon slags revival. Alltså det är ändå liksom... Ja. Det är inte bara dansband längre. Nej, just det. Men jag, min låt är ju... Jag tror ju dansband. Din låt är ju inte dansbandsvänlig, det kan man säga. Exakt, det var därför jag tänkte... Är det så att, vad heter de här, Glenn Scott kommer att ta upp din låt? Ja, jag tror det. Det är så. Om vi skickar den till dem, kan ju de... Kan jag göra en cover på den? Kan jag bara sitta och casha in till din cash pengar? Casha in alla royalties. Oj. Nu börjar de. Hårt King som fan. King of the Riff. Är det King of the Riff nu? Ja. Okej. Jag hade kunnat gå in där och riffa lite kanske. Ja. Eller du hade kunnat. Du är ju flick på att riffa. Kör Bed of Roses. Nu soundcheckar någon vår scen. Yeah. Vi låter det bra. Nu går vi.